Kan du ta plats? Nu väntar vi på att starta. Visst, det här igen. Kommer mamma klara det här? Jag tror det. Ja, bra. Har du fått nu pumpan? Ja. Ja, hur ser du ut här under? Och vem har varit syster? Sjuksyster? Mamma. Hur skötte jag mig? Typ nog 9, 11. 9 av 11? Ja. Oj då. Var det bra det då? Jag förhör. Ja, vad var det som var så där då? Du jag bubblade där i sprutan? I taket sprutan. Aha. Där var jag ner. Aha. Men jag fick ju bort dem. Ja. Ja, då tycker jag ju att det har varit bra, visst? Nej. Aha, inte sådär. Men hur var jag då? Var jag bra på att sticka dig? Detsamma. Va? Detsamma. Du kände ingen va, av sticket? Nej. Men jag är borta så här. Okej. Men jag får ju träna hemma också, visst? Ja, det måste du. Ja. Det är det jag inte har. De har det jag har. Okej. Ja, men perfekt. Okej, hur länge ska du sitta så här nu då? Jättelänge. Och hur många timmar? 2. 2 timmar? Ska vi göra något speciellt under dem? Ska vi gå och fika snart? Nu är den inställd där på 2 timmar. Visst? Och så kommer medicinen här i sprutan. Och så går den in. Och så där går den in medicinen. Perfekt. Bra jobbat. Amen. Känns det bra då? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 5. Hopp upp. Varför kan inte du plocka upp? Jag har plåster. Ett litet plåster. Kan man röra sig? Nej. Ja, då står vi här då. Är vi hemma nu igen? Ja. Hur har det gått? Bra! Bra? Ja. Men Sara, hörde du? Du fick ju något jättefint. Ja, det får du visa. Ja, fint. Den här. Fick du den där av sköterskan? Ja. För att du har varit så duktig. Superhjältedräkt. Det är mega som inte jag har förut. Oh, wow. Du får testa den sen. Ja, men du var nog allt. Hur ser du ut på magen nu då när du har kommit här? Ja. Kan du visa? Nej, bara den här. Gött. Ett plåster och så syns det lite grann runt att du har en bulle, visst? Mm. Så nu är vi klara på sjukhuset. Ja. Nästa vecka så blir det hemma. Ja! Tror du vi klarar det? Ja! Ja, tillsammans. Det är så bra!